Gamers! Välkomna ska ni vara tillbaka till Minecraft Hardcore 1.16.1 Speedrun. Den här utmaningen handlar om att jag ska försöka klara Minecraft i Hardcore på under 30 minuter. Jag har inte klarat det runt 30 minuter ens, men ja, målet är i alla fall att vi till slut ska klara Minecraft i Hardcore på 1.16.1 på mindre än 30 minuter. Can we make it happen? I don't know. Like and subscribe and commentate and we will see. We will see. Okej, första världen för idag. Let's see. Timer is going. Vi måste göra ticks, entities, block entities. Och vi är, hör och häpna, på en öde ö. Men vi har en skepp där borta, så vi skulle kunna göra någonting med den här sidan faktiskt. Så hoppar vi ner här. Oh, the iron. Good. Good. Och så ska vi hitta the treasure chest också. Tänkte jag, om vi kan få en karta. Yes, we can. Kan vi få lite mat då? Lite karots, lite sånt där. Det blir bra. Let's find this map. Eller this treasure. Vi ska nordväst. Ute på udden här. Och jag gjorde ingen spade. Det spelar ingen roll. Found it anyways. Ge mig en flink! Tack! Okej, nu ska vi hitta lava bara. Här har vi lava. Good, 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 good. Tack. I'm getting confused. Så vi gör så där. Och sen så tar vi lite granit där. Så sätter vi den där. Okej, okay, så gör vi så. Och sen så gör vi så där. Och så tar vi den. Så gör vi så. Thank you! I'm back! Ah! I'm hurting. Då ska vi se om vi har något spännande här. Hur många chunks har vi egentligen? 18. Vi har någon form utan mobspawner. Vi har inte någon bastion. Så då får vi gå fortress först, I guess. Fortresset är så mycket som 12 chunks bort. Då går vi 11 chunks och kollar om det är hitåt. No. Is it this way? No. Is it this way? No. And it's gotta be this way. Så vi ska försöka ta oss så rakt ditåt som möjligt. Die. Die. Nej. Dö. Tack. Dö. Dö. Oh, that was close. Oh, 4 rods redan. The rate. The rate. Varför är det alltid folk som vill gå utanför boxen? I don't get it, man. Ah. Not very kind of you. Can you come down? Thank you. Oh, shit. Nu tar vi och lugnar ner oss. En halv sekund svett här. Yes! 8 stycken. Let's go! Där är den. I see it. I see the bastion. Kom ihåg nu att vi inte heller har några sängar. So it's very important that we grab string to make beds. You know? Man behöver ju sänga för att döda draken. You all know this. We've seen this. We've done this. I have some gold in my inventory. I have some gold in my inventory. Okej, okay, vi gör lite trader hole här. Nej, inte där. Damn it. Vart ska vi ha mitt trader hole? Här då. Här har vi trader hole. Ni får gå ner där. Bra. Några stycken som vill trade i alla fall. 12 seconds later. Så, let's freaking go. Eller? Jag har inte så mycket pilar, men vad ska jag göra? Let's just take the last things. Make some more of this. Bort med den, bort med det. Hade ni något mer till mig? Det verkar vara det. Det verkar vara allt, hörni. Let's go! Nej, damn it. Här ska vi vara. This one. Okej, okay, det blev inte under 30 minuter, men we can still beat it. Okej, okay? Can still beat it. Oh! The clutch! Här är den. No? Yes. Do the thing. Fan, vad många ögon det var i den här. Okej, okay. Before we do anything, we need to make some beds. Kan göra, hur många sängar? Bort med den här, bort med den här, bort med den här. Beds.
Okej, okay, vi kunde göra så många sängar. Ut med lite onödig skit. Typ den, typ den. Typ... ah, den. Och den. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hello Mr. Dragon Man. You can drag on these nuts. Do the 8th thing. Thank you. Oj, kastar jag för långt nu? Nej då, det var bra. Vänta, var det någon som såg mig eller? Yeah, no! We beat it! We beat it, gamers! På 35 minuter och... 55 sekunder! Vi klarade Minecraft 1.16.1 i hardcore på en random seed på 35 minuter och 55 sekunder. Det är inte det bästa, men vi har gjort det i alla fall. Vi har klarat Minecraft på mindre än 40 minuter i hardcore. Not bad, men vi kan få det bättre. Okej? Vi kan få det bättre. Vi kan få det 5 minuter och 55 sekunder bättre. Det tror jag. Oh, yes. This is it. I'm a gamer. Ge mig den. Thank you. It's taking this. Stopp. Viktigt. Var är det? Vet det någonstans? Ingenstans, ingenstans. Finns det? Vet det någonstans? Ingenstans, ingenstans. Finns det? Vet det någonstans? Ingenstans. Needed this. Vi behöver mat om vi ska klara av det här. I found it. Hur länge ska du streama? Det brukar bli ungefär 6, 7, 8 timmar som jag streamar. When I stream. Brinn bättre. Aha! Sen har jag inte så mycket mer att brinna på. Ah, yes! Okej, okay, we're gaming. Hello! Fan vad det kommer subscribers nu. Hej, tack så mycket SvampBob-reklam som har subscribat. Hearts in the chat till SvampBob-reklam som har subscribat. SvampBob-reklam, om du vill gå med i Discord-servern så har du en länk där och en andra länken finns så du kopplar Twitch till Discord. Gå gärna med i Discord-servern för att då kan du se videos i förväg om du kopplar i Twitch till Discord och kollar i rummet Early Access. Där finns det videos i förväg. Varför känns det som att jag ska... Nej, det är 9 stycken man hittar här. So I need to make this into gold. Have this there. And we are rolling. Och lite mer Ender Pearls hade också varit att föredra. Man kan inte få allt här i livet. Men vi hade lite Ender Pearls ändå. Now we need to make haste and find our own place. Thanking you. Thanking you. Spånar då! Två blaze spawner så det spånar ingenting. Ge mig en rod. Give me your rods, gamers. Thank you. All right, jag fick 9 till och med. Go, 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 go. Oh. Okay. Make this into that. This into that. All right, ditåt ska vi. Det är inte bra koordinater som vi är på nu. Den var väldigt rak. Fan, det kommer inte bli sub 30 nu heller. Men vi kan fortfarande få en bättre tid än vad vi hade innan. All right, it's all about improving. Not deproving. Not outproving. It's improving. So very far. Ah! Alltså 2534 minus 5200. Sluta säga att jag är dålig, jag är bäst på Minecraft. Jag har bara otur ibland. Oh jäklar, det var långt hörni ju. Vi skulle ha åkt över vattnet här. Det hade inte ens, det hade inte funnits en chans. Det hade inte funnits en chans hörni. Det hade inte gått ändå. Så jag bara, jag visste ju det. Jag visste ju att det inte skulle ha gått ändå. Så därför valde jag att inte göra så. En sista bra run. Okej, okay, blast furnace. Where village? Where village? Är jag på väg åt rätt hållens? Är frågan.
Village, where? Village, there, I found it. Right, vi har mycket mat nu. Jag behöver en hink. Tack. Okej, okay. Och så gör vi också en sjö. Det kan vi inte göra, vi gör sådär. Nu kan vi göra en sköld. Vi får det. Och den. Okej. Okay. Lava, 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 lava. Ser ingen lava, gräver ner. This is the one. Vi kommer komma in i Nether lite senare än vad vi har på vårt rekord i hardcore. Men det kommer vara okej. Okay, för det kommer vara en god tier Nether. Okej. Okay? En Nether värdig av en god gamer är det vi kommer få nu. Yeah, I'm a Minecraft man. I do my... Såklart. Kan ni gissa vilken bastion det är vi har samlats i idag? Jag tror fan är att det är freaking Stables! Woohoo! Is it a bad one? Yeah! We got a bad stables gamers. We got a bad stables gamers. I'm so happy. Jag har 2 guld. Tror vi att det kan hjälpa mig? Kanske. Wait. If I go like this. Like this, like that. Go down here. Bang, bang. Wang, bang. A bang, thang. Bing, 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 bing. I do this. Like so. I die. I die. All right. Det var tyvärr alla försök som vi skulle göra på det här idag. Vi lyckades i alla fall få en tid den här gången. Det var ju kul. Hahaha. Om du gillar när jag försöker klara Minecraft i hardcore i speedrun. Very, very funny. Haha, fast. Så kan du gilla videon och prenumerera och kommentera och allt sånt där. Och vill du se mer så kan du klicka här. Vill du se någonting annat så kan du klicka här. Thank you for watching. Hej då.